kolla. Nej, nej, nej. Bota mig som det är. Bota mig. Uno. Nu tror jag att det är kolla. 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 Mm-mm. Det är kallt. Nej. Jo, det är jättekallt. Vad fan? Jag vill inte ha snö. Det är jättekallt. Jag är bara... Mm, det får vara. Vad gör ni? När vi kommer av så kanske vi kan ta det. Jag har sagt det. Ja, jag får se om jag kan fixa det. Ja, jag fixar det. Jag har
Förra gången. Vi köpte två. Då, när en till slut. Jag är Thank you.
Tycker du om det? Tycker du det är bra eller dåligt? Vad tycker du? Dåligt. Jag vill ju få hjälp med mamma har dig. Mamma har dig. Så har du den där lådan här, bra. Vill du det? Ja, en puffig hund. Puffig? Ja, en liten. Som du kan kalla Alex. Den får gå till ett djur. För vi var ju människan. Då får ju vi ta sig en djur. Det är den djurkulvagen. Den här djurkulvabrik, eller hur? Mm. Men jag tror inte. Kontoret, en kattorna, och gå in i kontoret, eller hur? Kattor får gå in på kontoret, eller hur? Ja. Eller hur, pappa? Mm. Här går vi över, här är det här. Det är 30, för det är 10.